tal om töser ifrån stan. Du vet, jag har ju haft ihop med Lena PH i småskolan. Ja, du, jag då. Jag var med Carola när jag låg i lumpen. Och du då, har du haft ihop med någon kändis eller? Nej, nej. Nej, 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 nej. Jo! Jag låg skåfutters med Lasse Åberg en gång. Det är...